Nästa talare är Magnus Mannhammar, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, då det handlar om insatser inom det arbetsmarknadspolitiska området så fanns ett helt batteri av bra och konkreta förslag i regeringen Löfvens budget. Till exempel höjd a-kassa, ett nedlagt fas 3, 90-dagars garanti för unga som vi precis hörde diskuteras här, stora satsningar för en bättre arbetsmiljö, krav på kollektivavtal vid all offentlig upphandling. De här förslagen var centrala för vår budget och för alla de förbättringar som vi vill genomföra i Sverige. Och det är ingen nyhet att våra viktigaste mål och krav är helt enkelt att skapa fler jobb och bättre arbetsvillkor och livsvillkor för alla som bor i Sverige. Men den 3 december så röstades emellertid vår budget ner. De förbättringar som oerhört många människor hade längtat efter blev aldrig av. Partierna som grusade så många människors förhoppningar om ett bättre 2015 var Folkpartiet, Centerpartiet, Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna. Alliansen är tydliga med vilken arbetsmarknadspolitik man driver. Men Sverigedemokraterna däremot gick till val just på höjd a-kassa, på ett nedlagt fas 3, på satsningar på jobb för unga, utökat arbetsmiljöarbete och krav på kollektivavtal. Ändå valde partiet att den 3 december rösta emot all den politiken som just innebar de här sakerna, som skulle göra det här till verklighet. Man röstade för en politik som innebar en svag a-kassa, färre arbetsmiljöinspektörer, uteblivna jobbsatsningar för unga, fortsatta problem med att kunna kräva svenska kollektivavtal på svensk arbetsmarknad. Dessutom röstade Sverigedemokraterna för en högerpolitik som ger mest pengar till de som redan har mest. En anti-Robin Hood-politik. Mot denna bakgrund är Sverigedemokraternas arbetsmarknadspolitiska program och vallöften enbart tomma ord. Och därför, Sven-Olof Sällström och Magnus Persson, så vill jag veta, varför röstade ni för att försämra för Sveriges arbetare? Och Magnus Persson i synnerhet, du har nyss talat här om hur viktigt arbetsmiljöarbetet är. Varför röstade du för en sämre arbetsmiljö den 3 december? De här frågorna vill jag ha ett svar på, och jag vill ha ett svar på dem från Sverigedemokraterna. Tack. Tack. På detta anförande har Magnus Persson, Sverigedemokraterna, och Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna, bär till plik. Först går ordet då till Magnus Persson. Varsågod. Tack, herr talman. Som jag sa det tidigare replikskiftet, det var Magnus Mannhammars parti och hans samarbetspartier som själv valde denna utveckling. Genom på ett nonchalant sätt slå dörren i ansiktet på Sverigedemokraterna när vi bjöd in till förhandling och diskussion och drar rasistkortet. Det är det enda kort ni har att dra. Det har ni dratt i örminnestider, men det biter inte längre. Vi bjöd in till en diskussion. Vi kunde diskutera dessa frågorna, men det ville ni inte. För ni ville hellre chansa med ett passivt stöd från borgerliga partier. Så du har fått det svar, Magnus Mannhammar. Felet är ditt eget partis, ingen annans. Tack. Tack, Magnus Mannhammar. Varsågod. Herr talman, jag är inte nöjd med det svar jag fick av Magnus Persson. Sverigedemokraterna verkar ha en föreställning att de kan lura svenska arbetare. Men då Sverigedemokraterna tryckte på nej-knapparna den 3 december så fick det också konsekvenser. Svenska folket såg fram emot trygga anställningar och starka a-kassa. Det röstade ni bort. 5000 undersköterskor skulle skickas ut i Sverige bland annat för att äldre skulle ha personal som inte bara gör deras vardag dräglig utan faktiskt värdig. De röstade ni bort. 100 miljoner skulle satsas på arbetsmiljöarbete för att skapa säkra och trygga arbetsplatser i Sverige. De röstade ni också bort. Och därför undrar jag, vad tänker Sverigedemokraterna säga till de industriarbetarna som precis blivit av med jobbet och nu tvingas sälja hus och hem? Vad tänker Sverigedemokraterna säga till undersköterskan som håller på att både bränna och slita ut sig på grund av en helt ohållbar arbetsmiljö? Och vad tänker Sverigedemokraterna säga till de byggnadsarbetare som du själv, som har sett sina arbetskamrater skadas eller till och med dö på grund av brister i arbetsmiljöarbetet? För mig så är Sverigedemokraterna svaren skyldiga. Tack. Tack, Magnus Persson. Varsågod. Tack, herr talman. Det svaret är ganska enkelt. Jag tänker säga till dem allihop, det är synd att Sveriges
största parti sveker och inte ville ta debatten med det tredje största partiet i Sverige. Med 800 000 väljare som ni vände ryggen. Och efter den senaste mätningen så tror vi upp i 1,1 miljoner väljare. Ni valde att vända alla dessa invånare ryggen genom att stänga dörren i ansiktet på oss. På typiskt socialdemokratiskt härskarmanér. Och det håller inte längre i Sverige. Det är andra tider nu. Tack. Tack. Magnus Mannhammar, varsågod. Herr talman, efter att ha hört de här orden från Magnus Persson så är det uppenbart för alla oss som lyssnar här att Sverigedemokraternas arbetsmarknadspolitik enbart är tomma ord. Partiet har skrivit ett antal förslag på ett papper men har i själva verket aldrig haft för avsikt att genomföra dem. Detta förvånar mig inte eftersom jag själv har läst både Sverigedemokraternas politiska program och deras principprogram. Och i ett stycke i Sverigedemokraternas just principprogram gäller så pratar man just om arbetsmarknaden. Och det är faktiskt ett oerhört klargörande stycke om hur Sverigedemokraterna faktiskt har agerat just här i riksdagen. Låt mig faktiskt få citera. Det här är från det principprogram som Sverigedemokraterna hade mellan 2005 och 2011. Idag är det här samma stycket något förkortat. Men så här skriver de i det här stycket i principprogrammet. Målsättningen är att kunna tillvarata nationens samlade intressen. Avsaknaden av ideologiska bindningar och bevakade av särintressen på området gör att partiets politiska inriktning kan komma att skifta beroende på underliggande förutsättningar, politiska förändringar och konjunkturläge. Vad innebär den här texten egentligen? Jo, Sverigedemokraterna kan när som helst tycka vad som helst inom det arbetsmarknadspolitiska området. Någon grundläggande syn på arbetsmarknaden, det har man inte. Sverigedemokraterna har inget intresse om en starkare a-kassa. Man har inget intresse om en säkrare arbetsmiljö eller av att slå vakt om kollektivavtalen. Sverigedemokraternas enda intresse är att få peka ut vem som får tillhöra nationen. Deras mest grundläggande politik är just hatet mot de som är eller tycker olika. De som enligt Sverigedemokraterna inte passar in. Det är en politik som förföljer människor och förstör för alla som arbetar i Sverige. Därför är en röst på Sverigedemokraterna också en röst på Sveriges mest arbetarfientliga parti. Ett parti som du aldrig kan lita på. Tack så mycket. Tack. Nästa replikskifte. Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, Magnus Mannhammar ställde en rad frågor och ska få en rad svar. Precis som min kollega precis anförde, om det var så att Socialdemokraterna verkligen ville ha igenom sin arbetsmarknadspolitik som man kunde ha fått det. Man kunde ha kommit till oss och samtalat om arbetsmarknadspolitiken med en uppsträckt armar som man gjort alla andra partier och sagt, är vi beredda att förhandla? Ja, det är det. Jag kan lova dig man har fått igenom politik om man hade förhandlat med oss. Men det var man inte beredd att göra. Istället så förhandlar man med Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Man frångick löftet till sina egna väljare om att återmyndighetspröva arbetskraftsinvandringen. Man missköter sitt uppdrag i EU när det till exempel gäller att se till att transportnäringen får vettiga och bra villkor när man inte ens orkar gå på transportutskottets möten. Det är socialdemokratisk politik. Det istället så fick vi Miljöpartiets politik med stopp för viktiga infrastruktursatsningar, med ökade pålagor för svenska företag, med en bristfällig energipolitik som sätter svensk basnäring i stora risken för framtiden och en höjd skattepolitik som enligt er egen budget, tvärt emot vad du själv sa nu, ska du minska antalet jobb och sänka tillväxten. Det är ju verkligheten, Magnus Mannhammar. Tack. Tack, Magnus Mannhammar. Varsågod. Herr talman. Tack för svaren, Sven-Olof Sällström. Det är bra att vi får klargörande i detta. Lite synd att du verkar missuppfattat vår politik eller kanske inte ens läst våra förslag. I vår budgetproposition så pratar vi just om att vi kräver kollektivavtal för alla som arbetar på svensk arbetsmarknad. Vi kräver kollektivavtal för utländsk arbetskraft likväl som svensk arbetskraft i Sverige. Och det är just det som håller på att hända, det som regeringen just håller på att driva.
Det var därför det var toppmöte om just arbetsmarknadsfrågor i Sverige bara här om veckan med både representanter från Tyskland och Österrike. Det här är frågan vi tar på allra största allvar. Om Sverigedemokraterna hade menat allvar att göra någonting kring de här frågorna på arbetsmarknaden så hade man chansen. Jag har en lista här på flera saker som ni redan nu förra mandatperioden vägrade rösta för. Jag kan läsa några av de sakerna som ni redan har röstat emot. Under förra mandatperioden så röstade ni emot att fas 3 skulle läggas ner. Ni röstade emot att vi skulle ha nollvision mot dödsolyckor i arbetslivet. Ni röstade emot att förstärka arbetslivsforskningen. Ni röstade emot regler som skulle underlätta för visstidsanställda att få tillsvidareanställning. Ni röstade emot en rättighet att jobba heltid. Ni röstade emot skatteavdrag för fackavgiften. Och sist men inte minst också en arbetsskadeförsäkring som skulle bli mer jämställd. Och det är klart, tar man ett ansvar för saker så kan man rösta precis som man vill. Men Sverigedemokraterna tar inte ansvar för någonting förutom sin politik som hetsar mot särskilda grupper i samhället. Ni har ingen arbetsmarknadspolitik. Ni har, precis som utskottets ordförande tidigare här inledde hela debatten med, ni erkänner inte ens konflikten mellan arbete och kapital. Det enda som är viktigt för er är en lojalitet mot nationen. Och det gör att ni inte har någon arbetsmarknadspolitik. Det spelar ingen roll vad ni tycker, för ni tänker inte genomföra den då. Tack. Tack, Sven-Olof Sällström. Varsågod. Herr talman, Magnus Manstam glömde då myndighetsprövningen för arbetskraftsinvandring, och det förstår jag att han glömde. Det var ett löfte till väljarna från Stefan Löfven väldigt tydligt, som han då frångått. Han har svikit de här socialdemokratiska väljarna även på den punkten. Men okej, nu vill ni ha igenom era politik. Ja, men löftet från oss att förhandla och vara delaktig i en förhandling, det kvarstår ju. Vi kan komma överens här och nu om er arbetsmarknadspolitik, och vi kan komma överens om mycket annat politiskt väg. Stäng inte de dörrarna, utan vi kan öppna dem igen. Om det är mina allvar, är det du säger. Men det gör det ju inte. Eller hur, Magnus Manshammar? Och sen räkna upp en massa saker som vi skulle ha röstat nej till för en mandatperiod. Men det gör jag lite enkelt för det. Huvuddelen av de här sakerna har räknat upp, det har vi egna reservationer, egna förslag i samma betänkanden som röstar på egna förslag. Ni hade möjligheten, bara ett exempel, utan att ens gått igenom det som du har gjort och skrivit en lista. Ni hade möjlighet redan förra mandatperioden att höja A-kassan, taket A-kassan. Men ni avstod från att göra detta tillsammans med oss. Och det är sanningen, Magnus Manshammar. Det kommer ni inte undan. Tack. Tack. Magnus Manshammar, varsågod. Herr talman. Ja, sanningen är den att vi kommer aldrig att samarbeta med ett fascistiskt parti. Det kommer vi aldrig att göra. Det är sanningen. Men Sverigedemokraterna har likväl möjlighet att rösta på olika förslag, precis som vi redan gjort i kammaren. De måste ta ansvar för de röstningar ni gör också. Finns det förslag som skulle hjälpa Sveriges arbetstagare så kan man också rösta på dem. Man kan inte bara säga för att ingen vill prata med mig. Vi pratar, vi diskuterar just här nu, men vi kommer aldrig att samarbeta med er. Ni är ett fascistiskt parti med en odemokratisk ideologi. Det är klart att inte vi kommer att samarbeta med er. Det är mitt löfte till svenska folket. Det kommer aldrig att hända. Du pratar här om myndighetsansvar och att man skulle ta in det när det handlar om myndighetsprövning, när det handlar om att utländska arbetskraft och den här typen av saker. Och det kan man säkert tycka att man vill, men vi som är från arbetarrörelsen driver en linje att man ska förhandla med parterna på den svenska arbetsmarknaden. Det är den svenska modellen. Ni driver förslag på förslag på förslag där staten ska avgöra vilken arbetsmarknadspolitik som finns. Det är inte den typen av politik vi driver. Vi menar att arbetsmarknadens parter ska ha det sista ordet i detta. Sven-Olof Sällström, ditt parti erkänner varken arbete eller i konflikt mellan arbete och kapital. Jag vill läsa faktiskt återigen ett citat bara för att förtydliga och verkligen liksom beskriva er politik på det här området. Det här är din företrädare Per Björklund som var arbetsmarknadsansvarig i ert parti. Han avgick för 2 år sedan som partikassör också. Men det här säger han om klassamhället. Klassamhället, vi har inte funderat över det. Vi tänker inte ens i de banorna. Klass är inget vi funderat över. Att generellt säga att det finns en motsättning mellan arbete och kapital, det gör jag inte. Det är mer en ideologisk fundering, och sådana ägnar jag mig inte särskilt mycket åt.